stort tack för den introduktionen, Björn. Det ska bli spännande att se efteråt om du har lärt dig någonting. Och kanske kan vi förhindra att fler gör liknande saker i framtiden. Eller uppmuntra till det, vi får väl se. Stort tack i alla fall för inbjudan att få komma hit och prata om någonting som har varit ett jättestort intresse för mig i faktiskt 20 år. Och dessutom inför den här otroligt viktiga publiken som sitter här inne. Jag tänker tillbaka på den sista frågan som Harper fick på morgonens keynote. Som handlade om vad kan vi faktiskt göra för att minska risken för att vi ska bli uppätna av vår robotdammsugare framöver. Och det som snurrade i mitt huvud då, det var att vi måste ju prata om det. Vi måste prata om det betydligt mer. Och integritet är en sån fråga som jag, trots att jag har jobbat med den i 20 års tid, tycker att vi borde prata om betydligt mer och kanske framförallt på ett annat sätt. Och för mig så representerar ni en otroligt viktig publik för att föra den dialogen framåt. Så jag är jätteglad att jag får vara här och bidra till det. Idag så är jag inte forskare längre som jag var för 20 år sedan. För 20 år sedan så var jag doktorand och forskade om datasystemvetenskap och höll på med AI. Jag var engagerad i AI-projekt och forskade på intelligenta agenter. Och vi visionerade om att de här mjukvarukonstruktionerna skulle susa runt i internet och lösa vardagliga och avancerade problem tillsammans med andra mjukvarukomponenter. Och en av de sakerna som de skulle göra, det var att de skulle anpassa sig till oss användare. Och precis den biten jobbade jag med. Och efter ett par år i den här branschen så tröttnade jag på att när vi skrev artiklar så skrev vi i princip att vi förstår att insamlingen av den här personliga informationen och dess användning kan skapa utmaningar för personlig integritet, men det ligger inte inom scopet för vårt forskningsprojekt, så det låter vi någon annan hantera. Det där tyckte jag var otillfredsställande. Så 1999 så startade jag tillsammans med några kollegor ett projekt som handlade om skydd av användare i IT-samhället. Och jag kan tänka tillbaka på det och tycka att det var en ganska framsynt konstruktion, därför att vi engagerade jurister, antropologer, socialantropologer, vi hade med oss Post- och telestyrelsen, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, Säpo, Rikskriminalpolisen och så vidare, och skapade ett tvärvetenskapligt sammanhang där vi kunde föra en kontinuerlig dialog, en undersökande dialog kring de här frågorna. Och det blev på något vis startpunkten i någonting som sen skulle uppta större delen av ett decennium av min tid. Och 2013 då skrev jag den här boken som på något vis sammanfattar min bild av det här väldigt intressanta och komplexa begreppet personlig integritet. Och min vision i det var att beskriva begreppet på ett sådant sätt så att det är användbart för oss som använder oss av IT, men också vi som bygger IT-produkter, som ger oss verktyg för att resonera om det här. För det här visade sig ganska snart att det är inte så enkelt som att vi på 3 års forskningsprojekt, hur smarta vi än var och tyckte att vi var då, löser problemet. Utan det här blir mer någonting som vi måste förhålla oss till och lära oss att förhålla oss till. Så det var startpunkten. Så att jag kommer idag utgå ifrån några av de här perspektiven som jag skrev om i boken. Och så kommer jag knyta an till några lite mer såna här dagsaktuella händelser. Den är ändå ett par år gammal, den här boken. När jag förberedde den här presentationen så ramlade det in en sak i mitt Facebookflöde som fick mig att reflektera lite grann. Och det var det här inlägget som kommer från faktiskt Internetstiftelsen. Facebook vet vad du gjorde förra sommaren och betydligt mer än så. Och sen så texten i själva inlägget. Facebook vet vad du gillar, vilka kontakter du har i din telefonbok och kanske även var du befinner dig. De använder det för att dela in användare i målgrupper för reklam, men det kan vara problematiskt. Läs mer på internetkunskap.se. Och nu alla vi som såg morgonens föredrag har ju fått en liten djupdykning i vad det här problematiska kan vara. Men det som gjorde mig intresserad av det här, det var vilka olika typer av reaktioner som följde det här inlägget. Om man tittar bakom de här smileysarna där uppe, de här reaktionerna med likes och så vidare, så var det ganska många som uttryckte någon form av ilska. Och åtminstone jag tolkar det som att de skriver under på någon sorts oro över det som står i inlägget. Men det var nästan lika många som gjorde en skrattande gubbe. Och tittar man i kommentarerna så är det ganska många som inte uttrycker en oro över det som står där, utan snarare skriver någonting liknande
bra när jag inte minns till exempel. Eller bra, Facebook vet, vad kan vi bli påminda? Lite så här raljant, som att det är ett tramsigt påstående. Och så finns det åter andra, som till exempel Joakim Jardenberg där uppe, som antyder en känsla utav att det är problematiskt att prata om Facebook i termer av övervakning. Och anledningen till att hans namn står kvar där, jag pratade med Joakim om hans kommentar där och bakgrunden till den, och han kanske också kände att det var, eller han kände att det var extra problematiskt med en referens till en skräckfilm som inte bara går ut på övervakning och stalking utan också mord, och då kanske den här parallellen gick lite för långt, tyckte han. Jag kommer återkomma till den här bilden lite senare i presentationen, men innan det så skulle jag bara vilja fundera över. Jag tänker inte be er att avslöja sida här, men är det någon av er som omedelbart känner så här, vilka av er känner omedelbart att ni kan placera er än den ena lägret än den andra, snarare än en ambivalens här? Så handen upp, vem känner att ni har en tydlig tillhörighet i ett av de här två lägren? Det var jättefå. Okej, okay. Så det är en ganska balanserad publik, tolkar jag det som. Ja, det var spännande. Jag återkommer som sagt till det där lite senare i presentationen. Men om man nu går tillbaka till grundprinciperna för integritet, vad är det här för ett begrepp egentligen och hur pratar vi framförallt om det? Och om man tittar på hur man skriver om begreppet och hur man har skrivit och pratat om det under en lång tid, så en term som återkommer väldigt ofta och också i kommentarsfältet i inlägget här, det är: jag har ingenting att dölja, så jag har ingenting att fundera om när det gäller personlig integritet, eller ingenting att oroa mig för. På den andra sidan spektrat så pratar man om det som en ren kränkning. Vi kränker varandras personliga integritet, och användning av sociala medier eller vad det nu kan vara för någonting kränker vår personliga integritet. Och det här understryker ju den här polariserade bilden som jag pratade om. Det är ju väldigt svårt när man pratar om integritet i termer av hemlighållande eller snusk eller saker som vi borde dölja, problematiska saker. Om det är kärnan för vår diskussion, då är det väldigt svårt att relatera till vad det här betyder för oss i vår vardag. För de allra flesta av oss tänker inte att vi är snuskiga varelser som behöver hemlighålla en massa saker, utan att vi är helt enkelt vanliga människor som lever ganska vanliga liv. Och om det har den här extrema polariseringen, då är det svårt att relatera till vad det här betyder för oss i vardagen. Integritet blir på något vis undantaget. Det är de andra på något vis. Och det är svårt att förstå vad betyder det här för oss. Så om man funderar lite mer i termer av här, vad betyder integritet för oss egentligen? När är det viktigt då? Och det här är jag förstås inte först att göra. Faktum är att det finns otroligt mycket skrivet om personlig integritet. Och i synnerhet de senaste 20 åren så har litteraturen exploderat. Man pratar om personlig integritet från ett deskriptivt perspektiv, från normativa perspektiv. Man pratar om det som ett rättighetsperspektiv. Man pratar om det som att det handlar om personlig information, eller att det angår mina handlingar eller de besluten, eller en mix av massa olika saker. Det finns helt enkelt väldigt, väldigt många olika perspektiv, och det här illustrerar att det är ett komplext begrepp som är nästan omöjligt att prata om utan att begränsa sig. Problemet med det är att så fort man begränsar sig till en definition, ja, då skär man också av jättemycket betydelse. Så det blir genuint polariserat här. Tittar man tillbaka lite längre tillbaka i tiden, så den första som skrev om det i modern tid, det var på 1800-talet, i slutet av 1800-talet, då två stycken kongressledamöter, Warren och Brandeis, skrev om personlig integritet just med tanke på teknisk utveckling. Kamerorna hade precis dykt upp som en företeelse där man kunde ta bilder och också publicera dem i dagspress, som också hade ett lyft i samhället. Och det utmanade människor som tidigare var publika men levde ett ganska undanskymt liv. Så det fanns helt plötsligt möjlighet att bedriva paparazzi-verksamhet. Det här opponerade man sig emot, och så skrev man den här klassiska texten The Right to be Let Alone, och beskrev det som en rättighet att få bli lämnad i fred. Det här präglar fortfarande synsättet på integritet, och vi ser det som en rättighet. Men problemet för oss som utvecklar teknik, och också problemet för alla som använder teknik, det är att den här rättigheten är inte absolut. Det finns ingenting som jag kan säga här och nu och säga att jag ska stå på den här scenen, men ni får inte titta på mig. Jag äger rätten att ni inte ser hur... Alltså det funkar inte. I vissa sammanhang så följer användningen av personlig information med naturligt.
Och det där varierar väldigt mycket. Så att prata om det som en absolut rättighet, det funkar inte i ett samhälle som det ser ut idag. Så den här bilden av integritet som att den ska värna oss att i varje situation kunna nå avskildhet, den håller inte som begrepp, åtminstone inte ensamt. Och utvecklingen av det här begreppet, det handlar ju om att istället skifta fokus från rättighetsperspektivet till att titta på det som en mekanism för att kontrollera utflödet av information så att jag äger makten att bestämma vem som ska få se information om mig. Det här var teorier som dök upp på 60-talet och det här är ju fortfarande grunden för mycket av den lagstiftningen vi har. Den var grunden för datalagen, det var grunden för personuppgiftslagen när den fanns, och det här är också grunden för dataskyddsförordningen som är vår nu gällande lagstiftning på området. Och den här tanken att integritet handlar om att kontrollera utflödet av information, den lånar sig gärna till att man klassificerar situationer eller att man klassificerar vissa typer av information och säger att den här typen av information, den är känslig, den här är inte känslig. Okej, den känsliga informationen, den måste vi reglera på något vis. Och lagstiftningen följer med här. Vi pratar till exempel i GDPR om känsliga personuppgifter som en annan typ av personuppgifter som vi ställer andra typer av krav på. Det här blir ju lite utmanande därför att det kan ju finnas information som är väldigt känslig för mig men inte faller in i kategorin känsliga personuppgifter. Ja, då har jag ingen rådighet över att få andra att betrakta den informationen som känslig. Så det finns utmaningar även med det här lite mer moderna synsättet på det. Och sen kom sociologen Irvin Altman 1975 med en bok som handlar om att betrakta integritet som en process, någonting som man skapar i stunden. Och den här har varit väldigt viktig för mig, den har format mitt sätt att se på det. Och den beskriver en betydligt mer dynamiskt förhållningssätt till hur man betraktar det här begreppet och hur man kan jobba med det. Och här tänkte jag bara illustrera ungefär vad det här går ut på. Det här tror jag är en situation som de allra flesta av er kan känna igen er i. Jag har svårt att tänka mig, med tanke på hur nära ni sitter varandra, att det är någon här inne som känner sig obekväm inför tanken att sitta i den här publiken. Det vill säga att det finns en känsla för att den personliga informationen med kroppslukter och närhet till varandra som man går in i när man sätter sig bredvid någon på det här viset, det är helt okej. Okay. Det funkar ganska bra för mig att sitta i den här situationen. Och hade det här varit någonting från i Westin då hade man kunnat säga att det här handlar inte om personlig information som vi behöver reglera från ett integritetsperspektiv. Och det kanske är rimligt, men om vi bara spolar framåt lite grann i tiden och tar bort två personer från den här bilden så tror jag att många av er upplever att det börjar krypa lite i kroppen och det känns lite obehagligt. Och om vi spolar fram ytterligare lite grann så får vi en helt annan känsla för vad det är som händer här, va? Och vi kan ju säga på en gång, det är inte en annan situation, så vi skulle inte ha kunnat klassa det här som en annan kategori enligt Westins sätt att se på att den här situationen föranleder ingen integritetsreglering. Och det är väldigt lite egentligen som har förändrat rent faktiskt, förutom att det har försvunnit personer i bilden. Så det som egentligen hade hänt här, om det här hade varit en riktig situation, det är att de här två personerna, de hade förhandlat om den ömsesidiga överenskommelsen om vad det innebär att vara nära varandra och flyttat isär lite grann. Och så kommer det flera, då förhandlar man en gång till. Och det här är en grundpelare i det sättet som Altman ser på integritet. Att det är någonting som är förhandlat, som är dynamiskt. Det är för svårt att på förhand förutse alla parametrar som är viktiga för att jag ska förstå vad integritet är. Utan det är någonting som vi hela tiden arbetar med. Och då flyttar vi fokus från att definiera känslig personuppgift eller icke-känslig personuppgift eller känslig situation eller icke till att istället bli en förhandling eller liksom en dynamiskt agerande i stunden. Och det här tilltalar mig. Jag tycker att det är en bra beskrivning som också förklarar många av de situationerna som vi råkar ut för. Det här är också, tycker jag, ett synsätt som är till stor hjälp när man utvecklar teknik eller när man tänker sig hur användare ska använda tekniken. Att man har en ödmjukhet inför att det som jag designar och utvecklar, det är inte exakt den situationen som användarna faktiskt kommer att uppleva. Och man kan mycket väl tänka sig att de kommer att uppleva något helt annat. Ja, då kanske jag också behöver ta höjd för det i den utvecklingen. Och det här hjälper oss också att sätta fingret
på varför teknik och regleringar faktiskt ibland inte funkar. Så att förståelse för att det här är betydligt mer komplext än vad man skulle kunna tro. Ett helt annat sätt att se på det, det är att titta på det som ett kreativt verktyg faktiskt. När jag började prata om personlig integritet, då det var helt dött. De första 5-6 åren så fick vi inget gensvar överhuvudtaget i en publikdebatt. Det var otänkbart att prata om personlig integritet. Första gången jag var på internetkonferensen 2003 kan jag säga, det var liksom inte på tapeten riktigt. Och det hänger nog ihop med att synsättet var att det är väldigt tråkigt. Alltså, integritet handlar om att dölja saker. Det är roligare att vara öppen och liksom hjärtlig på det här viset. Och det där har fått mig att fundera i att det här är ju ett begrepp som faktiskt inte bara hjälper oss att skydda det snuskiga och hemliga, utan faktiskt hjälper oss att uttrycka vem vi egentligen är. Och om man tänker sig liknelsen med bilden som ni ser där nu, att om man tänker sig att all information om mig, allt som jag är, hur jag ser ut på morgonen, Björn, och hur jag ser ut när jag går och lägger mig för den delen, hur jag ser ut när jag står här och vad som är mitt professionella jag, vad som är mitt jag när jag möter mina nära och kära. Om allt det ryms i ett stort sån här granitblock. Och sen just för den här stunden så väljer jag att visa delar utav mig för er. Jag tar liksom bort vissa delar. Jag tar bort hur jag såg ut i morse, jag tar bort hur jag ser ut när jag kommer hem, jag tar bort hur jag pratar med min gamla pappa till exempel. Jag tar bort alla de här bitarna för att maximera effekten av vem jag är för er just här och nu. Det betyder inte att det är något fel eller dåligt med de bitarna som jag väljer att inte visa för er nu. Utan det betyder bara att jag tar bort saker för att skapa den bästa bilden av mig för den här situationen. Precis som en skulptör gör när man tar bort delar av graniten för att blotta det som man vill visa i just det här fallet då, ett ansikte eller en byst. Så på samma sätt som det är kreativt att ta bort en del av graniten, det är inte fel på det, så är det liksom kreativt för mig att ha möjlighet att välja bort saker om mig som inte är relevant för den här situationen och den här stunden. Och det här öppnar också för helt andra sätt att se på begreppet. Det här är inte bara någonting som vi gör för att dölja det dåliga, utan också för att framhäva oss på ett positivt och konstruktivt sätt inför varandra. För väldigt mycket av all information som finns om mig, det är helt irrelevant och ganska tråkig information som inte alls skulle tillföra någonting i den här stunden just nu. Så det är ett annat sätt att se på det här begreppet. Så, då har vi sett integritet från lite olika perspektiv, som en rättighet, som rätten att få kontrollera inflöde och utflöde, som en process eller som ett kreativt verktyg. Ett annat sätt att närma sig den här frågan, det är att fundera över varför. Varför är personlig integritet viktigt för oss då? Vad är det vi använder den till? Och då finns det ganska många olika sätt att se på det. En jätteviktig komponent i varför vi vill ha personlig integritet, det är ju säkerhet. Att vara säker i fysiska situationer handlar ganska ofta om att undanhålla information om var jag har gömt min nyckel någonstans, eller vad jag har för kod till mitt bankomatkort. Bankomatkort förresten, vem använder det? Till min kreditkort eller vad det nu kan vara för någonting. Det vill säga mina möjligheter att hemlighålla delar av mig slår tillbaka på hur säker jag är i olika typer av situationer. Så säkerhet är en sån utility utav personlig integritet. Demokrati är en otroligt viktig egenskap som följer utav integritet. Vi har valhemlighet i Sverige som en fundamental byggsten i vårt demokratiska system. Ingen ska otillbörligt kunna påverka hur jag röstar. Och för att kunna leva upp till det så behöver jag kunna hålla hemligt hur jag röstar. I annat fall skulle jag lätt bli föremål för utpressningsförsök till exempel. Så min möjlighet att hålla hemligt vilka politiska värderingar jag har och hur jag röstar och hur jag reflekterar och tänker i de här politiska valen, det är en demokratiskt grundläggande värde som kommer sig utav vår förmåga att ha personlig integritet. Hela vårt ekonomiska system bygger på att vi kan hemlighålla hur mycket vi har i vår egen plånbok. Om jag gav mig in i en auktion eller ett köp av ett hus till exempel, och alla motparter hela tiden visste exakt hur mycket jag hade att röra mig med i budgivningen, så skulle systemet falla på något vis. Så även i vårt ekonomiska system så finns det goda skäl att kunna
välja vilken information om mig själv som jag går ut med. Mycket skulle falla i det. Mitt sätt att få bygga mig själv, jag var inne på det lite grann tidigare som det kreativa verktyget, är en annan otroligt viktig egenskap som följer av personlig integritet. Att jag kan välja att beskriva för andra vem jag är just den stunden. Och att jag också kan variera det. Olika sociala situationer ställer olika krav på mig och jag agerar ganska olika i olika situationer. Det betyder inte att jag har en splittrad personlighet, utan det betyder bara att jag är socialt kompetent och kan anpassa mig till olika situationer efter vad som händer. Sociala situationer, ja det nämnde jag. Men sen också en del i personlig integritet. Det handlar ju också om att då och då också kunna få vara avskild eller för sig själv. Att ha förmågan att variera. Vill jag vara socialt aktiv? Vill jag vara bland andra människor eller själv? Så att som ni ser så finns det många olika perspektiv eller många olika användningsområden utav integritet. Och vilket man väljer att fokusera på, det påverkar också till exempel hur man utformar teknik eller hur man instruerar människor att använda teknik. Och oavsett vilket så finns det förtjänster med integritet som man inte gärna ska glömma bort. Ett annat perspektiv på ungefär samma bok, det är att titta på hur vi gör personlig integritet. Om man nu tänker i Altmans termer, att det här är någonting som vi skapar i stunden, som vi förhandlar med vår omgivning och så. Då använder vi oss av massa olika typer av verktyg för att göra det. Och traditionellt så har vi använt många olika typer av sådana. Fysiska konstruktioner till exempel, dörrar på toaletterna. Det finns för övrigt inte i alla kulturer, så att det är inget universellt att vi har dörrar på toaletterna. Men i Sverige så har vi i regel det. Vi har dörrar och vi har jalusier för fönster och så vidare som hjälper oss att reglera insynen i våra hem och våra hus och våra rum. På samma sätt så trodde jag en annan bild skulle komma upp. Ett annat sätt som vi använder oss av för att reglera, det är ju social interaktion och uttryck. I vår interaktion. Det här är Lyndon Johnson som ger en stackars medarbetare The Johnson Treatment. Men poängen här är att illustrera vikten av kroppsspråk. Så vi använder vårt kroppsspråk i sociala interaktioner för att faktiskt förhandla hur nära varandra vi vill vara eller det är okej att vara i olika situationer, men också kommunicera vad som är okej att säga till varandra. Så kroppsspråket är en viktig komponent. Språket är en väldigt viktig konstruktion för att reglera personlig integritet och inte minst då lagar och regleringar. Så vi använder oss av massa olika typer av verktyg för att leva upp till och skapa den här dynamiska rörelsen. Och jag vet inte, det var säkert många av er som såg Dana Boyd igår, men hon lyfte fram ytterligare en sån liksom intressant mekanism som vi använder oss av i sin tidiga forskning för ja, det är mer än 15 år sedan nu, när hon tittade just på personlig integritet bland ungdomar och funderade över hur ungdomar använder sig av internet. Och där lyfte hon fram att vissa mekanismer handlar om att gömma sig i hiding in plain sight, steganografi som begreppet heter. Det här är en exempel på en tweet som är helt obegriplig för en maskin. Det är massa konstiga tecken som gör att ni kan se dem, men det är inte de traditionella tecknen, så det är omöjligt att läsa av, eller åtminstone om man inte vet koden, svårt att läsa av för en dator. I Dana Boyds exempel så illustrerade hon det med, eller hon beskrev en situation där en av de unga kvinnorna som hon följde var en student som hade en mamma som var väldigt orolig för hur hon mådde. Och den här studentens pojkvän, de hade gjort slut, så att hon var väldigt ledsen vid det tillfället. Och det här var någonting som hon ville uttrycka i sociala medier för att få sympatier och medhåll ifrån sina kompisar. Hennes mamma var också på samma sociala medieplattform, så hon kunde ju se det och det ville hon undvika. Så för att lösa den här konflikten mellan att både vara publik med informationen men på ett sätt så att mamman inte förstod det, så skickade hon en länk till scenen när Jesus står på korset i Always Look at the Bright Side of Life, när han är på väg att dö, och så den här sången som följer. Alla hennes kompisar som hade samma kulturella referenser, populärkulturella referenser som hon själv, förstod omedelbart att nu var det riktigt illa för den här tjejen, men hennes mamma tolkade det som någonting positivt.
Vilket gjorde att hon kunde yttra någonting som i en publik var väldigt tydligt tolkat negativt och hennes mamma tolkade det som någonting positivt. Så som ni ser så har vi massa olika verktyg för att kunna hantera vår integritet. Så, om vi tittar tillbaka på vad jag har sagt nu så har jag beskrivit integritet på ett sätt som är mångfacetterat. Det rymmer väldigt många olika facetter. Vi gör integritet på väldigt många olika sätt och det förtjänar många olika syften. Det är någonting som är ständigt närvarande. Det är inte bara där när vi vill gömma oss. Det är förändligt över tiden, både på kort tid som i exemplet med ifrån vänthallen på centralstationen men också över längre tid. Det är någonting som vi förhandlar och det är någonting som är genuint socialt. Så det är någonting som angår oss hela tiden. Om vi då tittar på hur IT funkar och vad IT har medfört de senaste åren så har det skapat en alldeles fantastisk räckvidd och närhet till både information och människor. Vi kan nå i princip halva jordens befolkning med ett knapptryck. Vilket inte alls var fallet när vi byggde konstruktionerna för den sociala integriteten eller personliga integriteten. Det är lätt att nå många samtidigt. Det är lätt att lagra och kopiera information. Väldigt, väldigt enkelt jämfört med hur det var förut. Vi pratar om enorma informationsvolymer och en enorm transparens. Och om man lyssnar tillbaka på vad Paul sa om det lokala, så att är det här verkligen en, på samma sätt en analogi i vad det lokala har betytt i någonting som numera har blivit globalt. Integritet har formats, vårt sätt att se på integritet och använda integritet har formats i ett lokalt kontext och nu befinner vi oss helt plötsligt i ett globalt kontext. Och här kan man ju tänka sig att ja, men det här är helt kört nu. Nu har vi landat i en global kontext och då är det omöjligt att göra integritet därför att förutsättningarna är så radikalt annorlunda. Lätt också att tänka i termer av att om vi nu tänker oss att vi har data och information om oss själva, då kan vi glömma det här med integritet därför att det kommer inte fungera. Jag vill mena att det är faktiskt precis tvärtom, att förutsättningarna för att upprätthålla en integritet, den är inte ett dugg förändrad egentligen. Det som har förändrats, det är ju våra möjligheter att se vår omgivning, att förstå informationen och att kunna agera på den. Den handlingsfrihet som krävs för att vi faktiskt ska kunna förhandla om i varje situation och stund vilken integritetsnivå vi är intresserade av. Så det finns hopp, men det finns också utmaningar i att faktiskt skapa den handlingsfriheten. Och det är någonting att sträva efter. Så om vi tittar in på lite mer nutida exempel eller nedslag i hur ter det sig här i vår vardag idag. Så en sån sak är att förhållande till integritet, på samma sätt som det har skett en stor förändring när tekniken har kommit, så fortsätter det här att förändras. Vi lär oss att utveckla ständigt i att bättre förstå vilket sammanhang vi hamnar i. På början av 2000-talet och kanske fram till nu också så pratade man, det fanns en stor oro ska jag säga, kopplat till hur ungdomar skulle hantera den här nya tekniken. Det fanns en oro över att tonåringar hängde ut sig på nätet som man pratade om. Och det har lett till rekommendationer och tankar kring att man ska prata med ungdomar om integritet på nätet och att man behöver ha aktiva val kring det här. Dana Boyd visade i sin forskning att ungdomar är extremt medvetna om personlig integritet och har ganska förfinade metoder, som jag nämnde, för att faktiskt reglera sin integritet och förhandla den. Men ett råd ifrån en sån här utmärkt integritetsguide här var att när vi frågade barn och unga i vår webbenkät om de skulle be en vuxen om råd, om de var osäkra på om de skulle lägga upp något på nätet, så svarade 69% nej. Bara 3 av 10 skulle alltså vända sig till en vuxen om de kände sig osäkra. Utan dialog om vad som händer online blir det svårt för oss vuxna att vägleda och stötta barn och unga så att de kan värna sin integritet så att de inte råkar illa ut. Det här tycker jag fortfarande är viktigt. Det är inte ett oviktigt råd eller ett dåligt råd tycker jag. Och jag ägnar rätt mycket tid åt att prata med mina ungdomar om de här frågorna. Men det som har hänt sedan dess är att hela diskussionen kring unga och föräldrar och integritet har ju på något vis fått en annan utveckling där det kanske visar sig att de här ungdomarna som inte skulle vända sig till sina föräldrar om råd, de hade kanske rätt, därför att föräldrar har inte heller särskilt bra koll på konsekvenserna av att man till exempel delar bilder på sina barn och det finns en rörelse där unga
förbjuder sina föräldrar att dela bilder från intima familjesituationer till exempel, därför att det påverkar deras integritet på ett negativt sätt. Så det här illustrerar väl, tycker jag, att vi befinner oss i en resa där vi faktiskt förändrar perspektiven hela tiden, men också lär oss över tid. Och det är nog en väldigt viktig komponent i det här. En fundamental del i vår lagstiftning handlar om att vi ska beakta integritet i alla avseenden när vi utvecklar ny teknik. Dataskyddsförordningen så heter det inbyggd integritet eller privacy by design. Och det här är någonting som låter väldigt bra, men det visar sig att det inte är särskilt enkelt att hantera. Och bara för att illustrera ungefär vad som kan hända här. Vi hade en situation på Uppsala kommun där jag numera jobbar, där vi testade en ny teknik. En teknik för att möjliggöra för personer i missbruk som var under en vårdsammanhang där man gick till klinik för att bevisa sin nykterhet genom att blåsa en apparat. Vi erbjöd dem en ny möjlighet att göra det här mobilt istället, och det skulle öka deras rörlighet och deras möjlighet att faktiskt bedriva en bättre vård. Och det gick till så att man hade en liten apparat stor som den här ungefär och en mobiltelefon, och så blåste man i den här apparaten för att bevisa sin nykterhet samtidigt som man tog en bild på sig själv. Och bilden tog man för att bevisa att det var jag som blåste. Och sen skickades det här till klinik och sen så analyserades det här. Och det här var ett jättebra sätt för terapeuterna att få en närmare relation, få flera såna här stödpunkter och för att helt enkelt bedriva en bättre och mer effektiv vård. Och när vi utvärderade det här så såg vi att det här är ju känsliga personuppgifter, så vi behöver hantera uppgifterna på speciella sätt. Men den kanske viktigaste risken kopplat till det här, den förbesågs helt. Är det någon som har en gissning på vad den största risken var? Ingen. Det var fotografiet som man tog, som skickades med för att bevisa vem det var som blåste. Men det var inte bara ansiktet som följde med, utan saker och ting som hände i bakgrunden. Så till exempel så följde det med information om att personen som blåste satt bakom ratten på en bil när terapeuten visste att personen hade förlorat körkortet. Den informationen fanns det inget avtal om hur terapeuten skulle hantera, utan avtalet hanterade ju bara relationen till terapeuten behandlingssyftet. Eller information om att det befann sig barn i en situation i bakgrunden som absolut inte borde finnas i ett sådant sammanhang. Det var inte förhandlat heller hur den informationen skulle hantera. Det här illustrerar att det är väldigt, väldigt svårt att förutsäga alla användningsområden och alla konsekvenser. Så att om man ska arbeta med utveckling av den här typen av teknik, så krävs det fantasi, det krävs tålamod och det krävs reella arbetsinsatser att förstå hur konsekvenserna faktiskt kan se ut. Så, Johanna, hur mycket tid har jag på mig nu? Jag kan ta 10, ja, men utmärkt, tack. En annan sån fråga som är relevant för mig som jobbar i en kommun, det är ju som rådigheten över de system och den information som vi producerar och hanterar. Vi styrs av ett 20-tal data eller offentlighets- och sekretesslagstiftningar, socialtjänstlagen, skollagen, hälso- och sjukvårdslagen och så vidare. Vi styrs såklart av GDPR och vi har en väldigt aktivt arbete med att ha en korrekt hantering av all den här informationen. Den här bilden illustrerar en situation där vi inte alls hanterar sekretessklassad information. Det är inte på något vis personlig information på den här sidan. Så man skulle kunna tänka sig att det här är en oproblematisk information för oss att trycka ut. Vi behöver inte tänka på några sådana begränsningar överhuvudtaget. Men det finns någonting i det här som är helt avgörande för om vi faktiskt ska kunna ta ansvar för att lämna den här informationen. Någon som vill... Ja? Ja, det skulle man kunna tänka sig i och för sig. Det var inte den jag tänkte på. Du menar att det skulle kunna öppna för en hot? Ja. Jag förstår. Hade vi varit mer specifika hade jag hållit med dig. I det här fallet så tror jag inte det. Men det jag tänkte på, det var hänglåset här uppe som visar att informationen på den här sidan är krypterad. För 3 år sedan, 2016, så visade dataskydd.net att bara, jag tror det var 20 kommuner i Sverige som standard hade krypterad
kommunikation mellan sina webbsajter och den information de publicerade och de som läste informationen. Något år senare så hade det där växt till 100 och tyvärr så har jag inte sett någon ny statistik på det, så jag vet inte hur det ser ut idag. Poängen här är att det här må vara okänslig information i sig. Det är inte personligt, det är inte sekretessklassat, men lässituationen kan mycket väl vara känslig. Just den här informationen riktar sig till kvinnor som är utsatta, ofta för våld i en nära relation. Och det vi vet om sådana situationer, det är att de här förövarna är uppfinningsrika i att övervaka och förstå vad deras offer gör. Och om vi inte hade krypterat den här informationen, då hade det varit väldigt lätt att förstå att den nära anstående eller den nära anhöriga söker på information om ett skyddat boende. Vilket såklart kan vara direkt skadligt om det är så att någon är ute efter att begränsa handlingsutrymme till exempel. Så det faktum att vi krypterar den här informationen är otroligt viktigt för att vi ska försäkra oss om att lässituationen är trygg och säker. Och det här illustrerar att rådigheten över den information man producerar, rådigheten över användningssituationen kan ibland gå mycket längre bort än den omedelbara som är bunden utav de lagar som reglerar hur kommunen ska hantera den här informationen. Och ibland kan man faktiskt behöva vidta åtgärder för att också försäkra sig om att användningssituationen långt borta min egen rådighet är tryggad och säker. Så det här ställer ytterligare krav på fantasi och faktiskt arbetsinsatser för att förstå att det är på det här viset. Och det här för oss in på begreppet övervakning. Då kan man titta tillbaka på en tänkare kring just övervakningsteori, David Lyon, som har definierat begreppet övervakning som the focused, systematic and routine attention to personal details for the purpose of influence, management, protection and direction. Det här tycker jag är en utmärkt definition av begreppet övervakning, just för att den inte för med sig någon värdering. Den säger inte om det här är negativt, den säger inte om det är positivt, den bara konstaterar att det här är faktorer som tillsammans bygger begreppet övervakning. Och om man nu tänker sig det här i ett IT-kontext, ett IT-sammanhang, hur funkar det då? Ja, viktiga frågor att ställa sig här, det är ju till exempel focused, systematic and routine attention. Är det någonting som förekommer i IT-sammanhang? Och här skulle jag ju säga att det här är ju ett paradgren för allting som har med informationsteknologi att göra. Det är precis det som IT och för den delen internet bidrar med. Så att det här uppfyller definitionen av övervakning, det är ju liksom ingen tvekan om det. När man pratar om personal details, då måste man ju ställa sig frågan vilken personlig information är det vi pratar om eller vilka personliga detaljer. Och det här varierar ju högst avsevärt. Men här kan det ju vara så att det får väldigt olika typer av konsekvenser beroende på vilket sammanhang man befinner sig i. Och sen måste man fundera över vilken sorts påverkan är det som den här övervakningssituationen syftar till. Och vad är det för typ av management eller skydd som man vill åstadkomma med det här. Och om man ställer sig den här typen av frågor så kan man närma sig en fundering kring på vilket sätt påverkar IT eller en övervakning med hjälp av IT en specifik situation. Vem är det som övervakar vem? Och vem är det som har någonting att säga till om? Och om man tänker på IT på det här viset och integritet på det här viset, ja, då blir frågan om övervakning eller ej liksom sekundär, för det är övervakning i någon mening. Frågan är ju snarare, är den ändamålsenlig? Är den någonting som spelar i våra värderingar? Är det någonting som motverkar det? Och här kan man ju börja tänka tillbaka till exemplet med Facebook igen. Utifrån det här perspektivet så råder det ingen tvekan om att Facebook är en övervakningsmekanism. Men vem är det som övervakar vem och vem och för vilka syften? Ja, finns det klarhet i det? Ja, då kanske det är okej. Om det är oklarheter där, då är det inte riktigt lika enkelt längre. Och det här är svåra värderingar att göra eller övervägningar att göra. Det har varit mycket diskussioner i 10 års tid nu kring det som är datalagringsdirektivet och är implementerat i lagen om elektronisk kommunikation i Sverige. Som säger att internet- och telekomleverantörer ska tillhandahålla eller ska spara trafikdata för att rättsvårdande myndigheter ska kunna använda sig av den informationen. Ett slags övervakningssystem. Och man gör det här med motiveringen att vi har så många grova brott. Vi har ungefär 100-120 personer som dör till följd av dödligt våld varje år. Och man vill bedriva en mer effektiv brottsbekämpning.
De här värderingsfrågorna eller avvägningen mellan det potentiella ingreppet, vad är det för typ av övervakning vi bedriver och uppfyllandet av syftet, ja, det har varit svårare att visa och det har också lett till den här typen av debatt. Om man jämför det med en helt annan situation som skördar ungefär i storleksordningen lika många människoliv, trafiken i Sverige. Vi förlorar ungefär 300-400 personer i trafiken i Sverige varje år. Och här vet vi genom forskning att om alla höll hastighetsbegränsningen, då skulle vi kunna rädda ungefär 100 liv per år. Lika många som dör till följd av dödligt våld varje år. Vi skulle kunna spara ungefär 2 000-3 000 svårt skadade om alla höll hastighetsbegränsningen. Det här är en väl studerad sanning. Men diskussionen kring hur vi ska skapa övervakningssystem i trafiken för att vi ska få en bättre efterlevnad i hur man håller hastigheten, ja, den är helt frånvarande i princip. Det är politiskt tabubelagt att diskutera en utökad användning av fartkameror så att vi kan ha till exempel ett sätt att titta på hastigheten mellan fartkameror istället för bara i stunden. Eller använda den teknik som byggs in idag med GPS-sändare i princip varje bil för att få en direkt rapportering av hastighetsöverträdelser. Det här är teknik som är fullt möjlig idag och helt rimlig och som skulle spara 100 människoliv varje år och 2 000-3 000 svårt skadade varje år. Det vet vi. Men diskussionen och dialogen kring det, den är helt frånvarande. Så att ha någon sorts subjektiv eller objektiv jämförelse mellan vilka övervakningsinsatser vi gör med hänsyn till integritet, ja, det verkar vara svårt att bedriva den typen av jämförelser. Så för att runda av, för mig så är det ingen tvekan om att ett socialt mediesystem som Facebook är ett övervakningssystem. Det behöver inte nödvändigtvis betyda att det är negativt. Vi har många andra övervakningssystem i samhället som vi för det mesta upplever som nödvändiga eller till och med positiva. Skattesystemet är ett sådant exempel. De allra flesta i Sverige är av åsikten att vi behöver en gemensamt finansierad välfärd och därför skattesystem. Och då accepterar vi att staten har koll på hur mycket pengar vi tjänar för att man ska kunna beskatta den inkomsten vi får. På samma sätt kan det vara så att det övervakningssystemet som Facebook är utifrån Lions definition är ett helt ändamålsenligt övervakningssystem som spelar i händerna. Men den genomgång vi fick i morse där Harper illustrerar att det finns andra sidor utav det här belyser ju åtminstone att det är värt att diskutera huruvida det här är problematiskt eller ej. Det är inte nödvändigtvis positivt att ha den typen av övervakning. Och för att runda av så är det min absolut bestämda åsikt i det här att om vi faktiskt ska kunna föra oss framåt och utveckla Facebook till att bli enbart ett positivt övervakningssystem, och då behöver vi också ha debatten om de eventuella problemen eller avvikssidorna som följer. Det var allt jag hade att säga. Ni kan ta del av det jag har skrivit genom att ladda ner den digitala versionen av boken. Den finns på Fores som tillsammans med Internetstiftelsen finansierade den här boken. Tack för mig. Tack så väldigt mycket. Jag har utpressningschokladen här. Jag har ställt den här på vänt och nu har jag frågor. Min första fråga är det här. I rapporten Svenskarna och internet från i år så läser vi att nästan hälften av de svenska internetanvändarna känner sig övervakade på nätet. Det är väl då ungefär hälften som inte har fattat att de är övervakade, för det är vi väl ändå trots allt allihop. Ja, eller så... Alltså i vardagligt tal så associerar vi övervakning med någonting väldigt negativt. Och nu introducerade jag övervakning som någonting neutralt. Så att det kan ju vara också så att man... Okej, vi är övervakade, det är men det är lugnt. Ja. För att jag har inget att dölja. Precis. Men däremot oron för att myndigheterna och teknikjättarna, och särskilt teknikjättarna, inkräktar på vår personliga integritet. Den oron har ökat väldigt mycket under en femårsperiod. Är det bra? Är vi oroliga för rätt saker? Är vi oroliga på rätt nivå? Vad ska man göra av sin oro, tycker du? Alltså jag tror att oron är negativ. Jag tror inte att den tillför särskilt mycket. Däremot medvetenhet är någonting som jag önskar att vi hade mer av än oro. För jag tror att oron gör att vi fjärmar oss ifrån
situationer. Eller så får vi bara dåligt samvete. Jag konsumerar Facebook trots att jag är orolig för vad som händer med min personliga information. Men jag befinner mig ändå i situationen. Och då slår jag det bara ifrån sig istället. Istället för att agera. Så medvetenhet tror jag är bra. Och att ha förmågan och redskapen för att förstå vad som händer med informationen. Och uppenbarligen så visste de amerikanska väljarna inte vad som hände med informationen vare sig 2012 eller 2016. Mm. För då tror jag att utfallet hade sett annorlunda ut. Nu är det inte så lätt. Det är inte bara att skriva en text, en cookie-varning och säga att det här kan hända. Ni kan få fel president vald om ni använder Facebook. Så funkar det inte riktigt. Men jag tror att medvetenheten och förståelsen för integritet på samma sätt som vi förstår och upplever den så här i det här rummet. Mm. Dit behöver vi nå. Ja. Så då skulle jag känna, jag tänker hur jag ska närma mig det här på individnivå. Ett steg kan ju vara att läsa den här boken, det kanske känns som ett ganska bra tips. Om jag vill inventera på något sätt min integritet, hur ska jag börja? Hur ska jag gå tillväga? Ja, det är en jättesvår fråga. Ja, det är en därför svår fråga. Det är så om oss och kring oss hela tiden. Jag använder själv sociala medier. För mig är det ju verkligen positiva och negativa egenskaper. Och hittills har jag dragit slutsatsen att det positiva överväger. Mm. Jag kan inte svara på det riktigt. Att prata om det och att läsa mer om det och att förstå det bättre. Ställa nya krav. Jag vet, tittar man på svenskarna och internet, så jag tror att det är 50% som uttrycker en ökad oro för just de sociala medier övervakning, och det är någonstans 20% som tittar på just myndigheterna som är oroliga över det. Så det är en stor skillnad där. Mm. Vilket är lite paradoxalt, därför att de sociala mediejättarna, de jobbar ganska aktivt med att utveckla tekniker och metoder för att vi bättre ska förstå vad som händer med informationen. De är inte på långa vägar hemma än, tycker jag, men de är väldigt aktiva i det. Staten är inte alls lika aktiv på den fronten. Sant. Att skapa en förståelse för hur man använder information. Transparensen där är inte lika väl utvecklad. Samtidigt så ställs det juridiska krav på staten som är mycket högre än på de här multinationella. Fast insynen och transparensen är fortfarande hyfsat begränsad. Ja, det är sant. Så att det är ju, där kan man ju fundera på. Men att ställa krav på att få veta vad används den här informationen till. Och personligen skulle jag ju jättegärna vilja veta till exempel vilka reklambeslut har sociala medier fattat baserat på min personliga information. Vilken personlig information är det som har gått in i det? Om jag visste det, då kanske jag också skulle kunna anpassa mitt beteende på ett sätt som tilltalar mig mer och som gör att jag inte blir ett offer för politisk otillbörlig påverkan till exempel. När jag förberedde mig för den här dagen så lärde jag mig att jag både på Facebook och Google faktiskt kan gå och titta på lite så här min reklamprofil. Ja, alltså jag har varit på internet sedan 1994 eller någonting sånt. Jag tycker jag har ganska hög kompetens. Jag har aldrig fallit mig in och letat efter den här informationen. Jag kommer att göra det den här veckan. Men så tänker jag, vad ska jag göra med den informationen? Vill jag att de är bättre eller sämre? Alltså om Google tror att jag är intresserad av grejer som överhuvudtaget inte intresserar mig. Ska jag korrigera det då? Nej, jag ska väl... Alltså så här, vad är mitt mål här egentligen? Och det är lite oklart. Om jag förstod... vad som går in i bilden av att bygga förståelsen för hur jag röstar eller mina politiska värderingar. Om jag förstår vilka handlingar som bygger den bilden, ja, då kan jag ju faktiskt selektivt välja att säga att ja, men de här handlingarna utför jag inte. Mm. Eller om det är möjligt. Utför dem i en skyddad browser eller den typen ja, av saker. Till exempel ja, på andra sätt. Ja. Men just nu så har jag inte den vetskapen, och det är väldigt svårt med den informationen jag har idag att förstå vilka handlingar är det som hjälper en annan att förstå min politiska värdering. Men då blir det här ju också en politisk fråga, inte för att vi nu pratar om politik just nu, utan jag menar, det här blir ju, transparensen blir ju en fråga om reglering av företag på olika sätt. Och det kommer lite tillbaka till hur bra är vi på att göra det här till valfrågor och hur bra är våra politiker på att förstå frågorna? Inte så bra. Nej. Hela den här diskussionen lider ju av att det är en ganska tråkig diskussion. Och den är polariserad. Vi pratar om det tråkig, som tråkig, alltså när man tänker på konsekvenserna, så det är liv och död på något sätt. Det är liv och död, men också en väldigt stor del av vår vardag. Det är en viktig del av hur vi lever våra liv och hur vi blir vänner eller inte vänner. Alltså det är någonting som följer oss hela tiden. Men när vi pratar om det så är det antingen som hemligheter eller som någonting som är tramsigt och oviktigt. Då. Mm. Så där tror jag ju att kunna diskutera det mer utifrån att det här är en angelägenhet för oss hela tiden. Är viktigt. Vad jag hörde säga är nästan att det här måste vara en folkbildningsfråga. Ja. För att fler av oss behöver förstå det här
inte jättedjupt, inte så som du gör, men så här hyfsat okej. För att kunna ha bättre samtal med varandra, för att kunna ställa bättre krav för politiker. Och så det tror jag också. Så är det. Det är en folkbildningsfråga. Jag måste ställa en fråga, men det måste vara ett jättekort svar. Vi har det senaste året så har vi ju sett ganska mycket sådana här deepfakes, som det heter. Alltså det finns olika typer av appar och teknologier där man nu med en knapptryckning kan ta en video på vem som helst och få den att säga vad som helst, och till och med så här filter, man kan få det att se ut som att de gråter eller så här. Det fanns inte förr, och Nu finns det gratis och tillgängligt för alla. Och vi kommer att kunna se hur mycket hittepåvideor som helst. Och jag har så många mardrömsscenarier i huvudet på vad man kan göra, bara liksom vänner emellan, och särskilt fiender emellan, i privatlivet, för att inte tala om på den politiska nivån, men att göra sådana här falska videobevis för saker som har hänt eller inte hänt. Det öppnar inte en helt ny integritetsfråga. Min rätt till mitt utseende, min rätt till att framstå som att jag har gjort någonting. Alltså den öppnar ju för ett helt nytt behov för oss att förstå vår omgivning. Det här är bara ett exempel på någonting vi behöver förstå i vår omgivning. Att det som vi tidigare tog för en sanning, det är inte längre att ta för en sanning. Utan vi måste kritiskt värdera om det här är sant eller inte. Och det gäller ju inte bara oss som människor när vi tar emot en bild på en kompis som är tvivlaktig, utan det handlar ju också om att rättssystemet behöver värdera den här typen av bevis på ett annat sätt. Så det pekar bara på ytterligare en sån aspekt där vi behöver utvecklas. Eller för 2 år sedan så var det så att nästan alla videor som vi såg, så kunde vi tänka, den kanske var placerad i ett lögnaktigt kontext, men det som syntes på bilden var typ sant. Ja. Om 3 år kommer vi inte att tycka att videon är sant längre. Nej. Och då måste vi ändra oss. Ja, så precis. Allihop. Bara det. Bara en sån sak. Tusen tack. Nu ska du få choklad. Marcus Bylund. Tack snälla. Tack så väldigt.